Ja, då står vi här med Patrik Ekvall, sportkommentator nummer ett. Välkommen till Idrottsgalan. Jag hade ställt upp en öl, behöver inte överdriva. Tack, tack snälla. Om vi ser lite nu på idrottsåret för 2016, hur kan du sammanfatta det eller vad har du... Jag är rätt kass på det, men det var ju väldigt mycket som hände. Det var väldigt många stora mästerskap. Åtminstone ett sommar-OS och ett fotbolls-EM. Det är extremt stort. Så att det var ju händelserikt om inte annat. Och några, eller ganska många fina höjdpunkter överhuvudtaget, måste man säga, som jag uppskattade. Och vilket var ditt bästa minne från 2016? Nej, men ska man säga roligast så var väl egentligen Jenny Rissveds, kan jag tycka, OS-guld, eftersom det kom så överraskande. Och jag tyckte det var så häftigt också. Så att det var väl det absolut roligaste, om man ska säga det, ur den synvinkeln. Ja. Sen finns det ju klart många häftiga segrar och så absolut. Men jag får nämna ett, så tycker jag Jenny Rissveds var det coolaste och roligaste. Ja. Om vi kollar lite svensk fotboll nu då, hur tycker du framtiden ser ut här? Den ser alltid bra ut. Det ser alltid bra ut. Och vi har U21-anslaget som ska spela EM nu i sommaren. Ja. Hur tror du går för dem där? Ja, nu är inte jag säker på att jag är med och bevakar den här gången, så då går det säkert åt helvete. Nej, men det kommer att gå skit. Det kommer att gå bra. Det finns en ljus framtid på svensk fotboll, absolut. Och vad ser du fram emot nu mest då, 2017? Ja, det är en sak, och sen ser jag fram emot att inte behöva jobba lika mycket. Nej. Tackar så mycket. Tack. Tack.